tvätta och fina igen sig. Under tiden så har vi fantastisk musik här från, vad ska vi kalla det, en stora scen som kommer att bjuda på allt möjligt. Vad kommer ni att göra först och vad får vi höra? Här är det en låt som heter Välkommen. Ska jag plocka?
detta liv ska förgås, men en lindring i hjärtat är väl tanken ändå, att det släktled tillbaka och i släktled framför, just det gulliga blommar finns en tröst för en värld. I skolan, man vill få tyst på eleverna, och det verkar funka fortfarande. Nu är det dags för den nästan officiella invigningen, delen i alla fall, en stor del av den. Den där fantastiska tårtan som är gjord i en form, jag hoppas ni har sett det, att det är så skolan ser ut utifrån. Vi kan vinka in i kameran också, så får man gå med. Och jag tycker att, vad heter du? Beata Reineborg. Beata Reineborg får en applåd samtidigt som hon här nu sätter kniven i huset. Ja, kom igen. Fantastiskt. Och nu för det gäller att bilda kö här för de som inte har fått de här tillräckliga kalorierna då, utan lite till. Så det pang på tårtan igen. Här på skolan? Ja, men har ni haft det bra här på skolan idag? Ja! Visst blev det fin? Ja! Är det några elever som, får höra alla ni elever som kommer att gå här på skolan? Vilka är det? Kan ni skrika ett, om jag har ett, två, tre, så bara skriker ni rakt ut. Ett, två, tre. De vågar inte. Har vi några före detta elever som har varit här? På, ja, inte denna då, men när det var det här andra bygget här. Får vi höra, hur låter ni? Ett, två, tre. Så ska det låta, ja. Hörrni, alla som kommer upp på scenen här är sugna på att få en applåd, och jag tycker vi ska börja med den som börjas bör. Kommunalrådet Henrik Bokå, han får en fantastisk applåd. Tack så mycket. Tack för att ni är här och firar tillsammans. För idag är det ju en stor dag för Torsås kommun. Det är en stor dag för oss alla, och det märks. Det märks på det intresset och den glädje som vi möter här idag. Att vi kan visa en sån fin och modern högstadieskola, den nya Torskolan. Tack så hemskt mycket för att ni är här och firar idag. Det är en, på många sätt en historisk dag, och borta är ju den gamla skolan som generationer har gått i tidigare, där man kände igen mycket av de gamla klottret och sa det, den där fanns när jag gick här. Men nu har vi en helt ny skola som bär oss in i framtiden. Det känns väldigt roligt, och det är en fantastisk arbetsmiljö som vi kan erbjuda här för våra barn och vår personal. Och jag vill tacka personalen och alla de elever som under det här året av ombyggnad fått gå runt i tillfälliga lokaler och väntat och undrat, och många gånger fått många år tillbaka kämpat för sin arbetsmiljö och undrat, ska det bli någonting och hur ska det bli? Men idag står vi här och det känns väldigt bra. Så tack ska ni ha för er väntan.
Det här är ju ett stort och svårt projekt att få igenom. Det tar väldigt lång tid. Det har pratats om det väldigt länge och det har planerats väldigt länge. Så därför vill jag också, som sagt, tack till personalen som har kämpat för det här. Och tack till alla modiga politiker som har vågat ta det här beslutet. Och vidare då, som till alla tjänstemän från bolaget, TFAB, från bildningsförvaltningen som har tagit fram ett bra underlag, som har jobbat väldigt mycket för att få fram bra underlag och projektera, så att förbereda för det här bygget. Och tack till entreprenörerna som har hållit det här inom alla ramar och inom tiden, så vi står här att barnen kan börja sin första skoldag i den nya skolan. Det känns väldigt stort. Låt oss nu ta hand om den här skolan. Det här är ett stort bygge, en stor dag, och det visar också att skolan är viktig. Det är våra barns framtid och det är vårt samhälles framtid som manifesteras i den här skolan. Så det är inte bara en byggnad, utan det är en skola där vi formas som medborgare, där vi skapar människor för livet och där vi arbetar tillsammans. Och där Torsås framtid växer. Och det känns extra härligt idag att kunna fira det tillsammans med er. Och det märks ju på intresset. En fråga har jag fått återkommande här idag. Varför är katedern lägre än elevborden? Det var en berättigad fråga, men då måste jag meddela det att det är beställt ståpulpeter till lärarna också, så att de kan komma upp. Det var den enda invändningen jag fick, så då hade jag svar på det också. Så. Jag är jätteglad och stolt att ni är här idag och att vi kan stå här tillsammans och inviga Torskolan. Och det ska vi fortsätta med ett tag till, så jag ska tacka för mig och så går vi vidare i programmet, Bitta, eller hur? Tack så mycket. Du får en applåd hela vägen in. Ett fantastiskt projekt, det här bygget. För det är ett jätteprojekt. Och vi ska hedra några som har offrat den sista sommarlovsdagen kanske. Ja, det var det förmodligen idag. De här eleverna som har varit värdar idag måste vi få ut här och få se hur de har sett ut och hur de ser ut. Och jag tycker vi ger dem en jätteapplåd när de kommer ut här. För de har offrat sin absolut kanske bästa sommarlovsdag till det här fantastiska bygget. Medan de här värdarna. Jag vet att de blir glada, även om man är blyg i den åldern. Fantastiskt. Vinka till lite för kamerorna där, så tar de en fin bild. Vinka med vimpla för att se hur det ser ut. Vinka, nu. Så ja, fantastiskt. De är lydiga redan nu. Redan skolan har inte börjat. Tack så jättemycket. Hörrni ni, det finns elever som har gått här på skolan. Massor med duktiga elever. Massor med elever som har rönt framgång. Och många av dem rent av i världsklass. Och varför inte bjuda på någonting när det är så här slutet på sommaren? Tänk att ni sitter på den här verandan. Ni har sett, kanske hört Pågen Bess eller sett Opan. När de sitter där på sin veranda och man sjunger Summertime. Mina damer och herrar, Carl-Henrik Fernandi. Thank you.
Swins Summertime och Astor Piazzolla, om jag inte hörde helt fel, avslutade Carl-Henrik med. Nu har vi kommit fram till en punkt där bildningsnämnden representerad av Elsa Jannet vill säga ett par ord, och jag tycker att hon kan få en applåd också. Alla dessa gör ett fantastiskt jobb. Tack så mycket. Lite utanför programmet skulle jag vilja säga några ord också. Och som första vice ordförande i bildningsnämnden, representerande Liberalerna, vill jag gärna tacka alla partier som har ställt sig bakom Liberalernas motion om ett nybygge av skolan. Och nu står vi här. Och vi Liberalerna har en liten gåva att överlämna, men den ska gå till verksamheten och inte till själva huset. Så därför skulle jag vilja be Thomas Simonsson, allas simpan, kommer fram och tar emot den här lilla presenten. Och det är tänkt att vara till verksamheten naturligtvis, och eftersom ni har er invigning på måndag så ber jag dig överräcka. Nu tror ni allihopa att det är någonting i denna påse som det inte är. Men det får vara mellan dig och personalen och eleverna att använda vid högtidliga tillfällen. Tack så mycket för oss. Tack så mycket. Tack, du fick jag reda på det. Jag var simpan. Jag har alltid undrat vem som var simpan på skolan. Jag har fått ett ansikte på simpan. Vi ska fortsätta. Vi hörde ju Kenge här innan, och jag hoppas ni förstår hur fantastiskt han är på att spela och hur många musik, det är inte bara det är musik, men det är en stor del av Torsås själ har varit i den musikskatt som faktiskt har uppstått här. Och därför är det extra kul att få presentera ännu en i samma kaliber, Anton Sundelius. Och nu alla ni som tänker dragspel, glöm bort det och släng bort det ordet, för det heter inte dragspel, har jag fått lära mig. Han har skällt på mig så fruktansvärt mycket, Anton, genom åren, att det heter durspel, ingenting annat. Och därför får du en extra stor applåd. Anton Sundelius! Yes, jag ska spela en låt som heter Mamma Lådan. Thank you.
Ja, du Monica. Ja, du Ann. Det var tider det när vi gick på högstadiet här hos oss. Mm. Ja, tack. Och lite piano på det. Minnena kommer så ofta till mig. Nu är allt borta, jag fattar det ej. Borta är toan där vi stod och hängde. Borta är G12 där känslorna svängde. Ja. Tänk att Torsås kommun har fått en sån här fantastisk, fin, vacker ny skola. Ja, och med taket vänt åt rätt håll. Ja, just det. Och du Ann, det var inte igår som du och jag gick här, eller? Det var inte igår som du gick här. Ja, tack för den du Monica. Jo, det är faktiskt ett bra tag sedan jag gick på högstadiet. Och då tror jag att skolan var ungefär sådär 15 år gammal. 15 år? Bara 15 år? Ja, ja. När du gick där. Den var 30 år när jag gick där. Ja, så den, det var väl kanske dags att den skulle rivas. Men alltså, jag tycker det var fantastiskt roligt på högstadiet med alla fina kompisar, med plugget, schyssta lärare och skolfesterna. Städat då, sådär. Ja, på tal om att städa, när jag städade hemma så då råkade jag hitta den här. Och din gamla mugghatt. Ja, visst. Wow. Titta, den hade jag på mig när jag slutade nian. Ja, jag undrar var jag har min någonstans. Ja, du, så kan du inte läsa någonting, va? Står den? Lycka till Gullan. Ja, men det kanske inte är så lämpligt att läsa. Oj. Just här. Men du, alltså jag tror nästa år alltså, när niorna går ut, då står de på den här trappan, va? Och så ropar de precis som vi gjorde, och de skriker så här: ge mig den! M! Ge mig du! U! Ge mig C! C! Ge mig K! K! Vad blir det då? Muck! Jag hör inte! Muck! Ja, kanske blir kär 3 gånger i månaden. Ja, vem vet? Alltså,
Ge dem lite till applåd. Jag tycker de är värda det. Kulturskolans elever tillsammans med Ann Nilsson, Monica Gullin och bandet Isak, Patrik och Staffan, förstärkt med Håkan Jonasson och Anders Gustafsson. Grymma har ni varit idag. Ja, ni har skött det faktiskt. De har ju spelat, ni har hört dem där inne också, hoppas jag alla. Ja, det har ni gjort. Hörrni, nu ska vi rumstera runt lite här. Det börjar dra ihop sig till den stora finalen. Det ska sågas brädor här och det är en såg som inte är att leka med. Jag vet inte. Det ska bli väldigt spännande att se hur lång tid det tar. Jag föreslog att vi skulle haft en ekbit där på 20 centimeter lång. Men det blev inget av. Utan nu ska vi se. Vi ska ha fram en keyboard här. Och lite annat jox. Och under tiden skulle jag vilja, har vi någon elev som ska börja? Ja, ni ska börja. Ja, nu ska jag gå bort och prata med er. Jag ska fråga dig först. Ja, vad tyckte du nu om skolan? Jag har inget att säga. Men blir den fin, tycker du? Ja, den är väldigt fin. Är det någon speciell sal som du kommer att gilla mer? Jag tror musiksalen är den bästa. Okej. Okay. Måste höra med det. Vad säger du? Vad skolan får, vad får du i betyg? Jag vet inte riktigt. Men vad är det ni har mellan? Är det F och A eller? Ja. Vad skulle du ge den? Ett B. Okej. Okay. Vad är det något speciellt du tänker på som du skulle vilja förbättra? Nej. Nej, det är bra. B måste, kan ju inte vara toppen direkt. Du måste fråga någon här nere också. Ska du också börja här i höst? Ja. Tittar du på henne? Det är en kille här faktiskt. Jaha, jag såg bara ett långt hår. Vad säger du? Ja, vad säger du? Hur vad säger du om skolan? Är den fin? Ja, det är den. Vad är det sal som du kommer tycka är bäst om? Musiksalen antagligen. Väldigt mycket musik här. Vad sa du det? Nej, det finns massor. Han sa att det finns massor roliga ämnen, men musik måste han välja ett, så får man tvungen att ta musik. Annars är i princip alla ämnen exakt lika roliga, precis som sa han i mitt öra som inte ni hörde riktigt där. Ja, ni har sett honom i tv, ni har sett honom komma trea Let's Dance. Det är inte så illa. Hur många har varit med i Let's Dance överhuvudtaget i publiken här? Nej, just det. Det är sved, som vi säger, här i Torsås. Och vi har framförallt sett honom i Bygglov. Eller hur? Ja, och extra kul att få honom här. Han ska både spela och såga. Och därför är det så här kul, eftersom det pratas musik här nu, att det är en bra musikstil. By detta, så tycker jag vi ska ge en extra stor applåd och det där extra lilla jublet, mina damer och herrar, Ville Björkman! Tackar! Det känns extra trevligt att stå här idag eftersom min skol, ja, jag gick i plugget, var väl ingen riktig höjdare sådär. Det kan man inte påstå. Vi hade faktiskt Stickan Andersson. Är det någon som vet om det? Abba Stickan? Vi hade honom som magister. Och första gången han kom in i klassrummet så började han med att okej, är det något snack gör vi upp bakom plugget. Det var lite annorlunda då. Och när jag för en gångs skull hade fått en utmärkelse, det var, ja, vad heter det? Stipendium, va? Då fick man en liten bok. Och sen när jag kommer fram dit, då är det något, nej men det här måste väl vara fel. Och så fick jag gå ner igen. Och på den vägen är det faktiskt för mig. Det är sällan någonting går riktigt bra. Så det är som en liten hämnd att få stå här faktiskt. Så jag hoppas att ni är med på tåget här nu. Är ni med? Ja! Jaha. Där är som när Matte jag var uppe i Norrland. Vet. Så ropar man så här. Är ni med? Jo. Okej, okay, vi kör lite. Begående till! Have a
ska ni ha. Vilken intelligent publik. Vi ska göra lite andra saker här också, vad jag förstår. För det är väl nu själva invigningen kommer att äga rum. Nu är det väldigt, väldigt högtidligt här. Nu ska vi fram med guldsågen och vi ska ha också upp ordförande i bildningsnämnden, Sören Bondesson, på scen. Tillsammans med dig, Ville, tänkte jag. Det är sällan jag får vara med bland så fint folk. Nej, det är, nu är det extra fint. Men idag är det extra. Så jag ska välkomna Sören. Du får en applåd också nu, Sören. Alla ska applåd. Fick Ville den där stjärnan, man brukar säga keep it alive till 95 eller så. Ge honom ännu större, mina damer. Ville Björkman, han fick han en låt hos Sally. Little Richard 1946. Du ska ta en selfie, okej, då får... Ja, men nu får ni ställa upp henne. Nu har de byggt lite skola, för nu fattar man vinka här nu. Kom igen nu. Fantastiskt, fantastiskt. Så enkelt drar man ner stämningen till noll. Ja, som sagt, jag heter Sören Bondesson och är ordförande i bildningsnämnden. Och jag är nog den stoltaste ordföranden i hela Sverige idag. Det tror jag. Och varför det kan ni kanske räkna ut utan större problem. Titta här. Vilken häftig och fin skola vi har fått. Det är värt en applåd. Äntligen, idag ska vi inviga framtidens skola i Torsås. En skola i framkant med möjligheter att bedriva den modernaste pedagogiken. Bland annat med en satsning på NTN-datorer, det vill säga att alla elever ska få en egen dator i högstadiet. Det är också värt en applåd. Att bygga en helt ny skola, det är ett jättestort projekt som kräver mycket kunskap och engagemang från väldigt mycket folk. Så ett riktigt stort tack till politiker, tjänstemän, byggare, föräldrar. Och särskilt till elever och medarbetare som har under byggtiden kämpat på med tillfälliga lokaler och lösningar och gjort det fantastiskt bra. De är värda en jätteapplåd, de med. Nu är det snart dags att fylla skolan med kreativitet, nyfikenhet och värme gentemot varandra. På måndag börjar höstterminen och då kommer eleverna och fyller lokalerna och välkomnas till en av Sveriges modernaste skolor. Det är med stolthet jag strax ska få vara med och inviga nya Torskolan, en once in a lifetime upplevelse. Stort lycka till alla ni som ska verka här framöver i dessa fantastiskt fina lokaler. Tillsammans satsar vi nu på att bli Sveriges bästa skola, alla kategorier. Tack! Ja, nu åker kavajen av och ni kör utan handskar, ser jag. Det är hårt veke. Vad händer nu? För måste bara fråga dig, Ville, först. Har du varit med om något liknande? Nej, det har jag ju inte. Framförallt inte med så gammal såg. Det ser högt spännande ut faktiskt. Är inte det där till stora träd och grejer? Ja, vi får se om det går överhuvudtaget, men vi chansar på det. Jag brukar ju aldrig göra något. Tittar ni på bygglov? Har ni sett mig göra någonting någon gång där? Nej. Vad är kaffet? Ja, vi kör väl. Akta pianofingrarna. Ja, de har faktiskt fått upp en skåra här. Oj, akta fingrarna. Finns det sjukvårdsutbildad personal i närheten? Officiellt invigd. Är du sugen på att gå om? Jag skulle nog behöva.
Jag var inte så jättebra i plugget. Men man hackar sig fram ändå. Jag började ju, det gick inte så bra i början och det går inte så bra nu heller. Men man tar sig fram ändå på något vis. Du verkar klara det fint, fint. Ni får en applåd hela vägen ut. Sören och Willy, fantastiskt. Och därmed är skolan invigd officiellt. Och för måndag så kommer det att vara folk full aktivitet här. Och nu bara önskar jag en fortsatt fantastiskt trevlig lördag. Och att ni njuter lite. Ni kan gärna njuta av utsikten när jag sitter och tittar lite och tar bilder och sådär. Och lägga ut på Facebook och allt vad det heter. Ha en fin dag hörni. Och jag tycker vi är alla inblandade i det här stora projektet. Allt från invigning till bygge och planering och politiker och allt för det. En jättestor applåd. Jag skriver du autograf?